En vanlig fråga vi får det är hur stoppa in eller tar ut SIM-kortet ur min EN2000 router. Det du gör är att när du får ditt SIM-kort från operatören, du kommer ändå bara använda den här biten i mitten att stoppa i routern. Det är att du tar en sax som klipper av en bit av plasten. Den plastbiten är sedan jättebra för att om du stoppar fram SIM-kortet här så kommer du upptäcka att den vill inte riktigt gå in. Tar du den plastbiten och skjuter på så har du fått in SIM-kortet. Och det omvända, om du behöver ta ut det, bara peta till med den plastbiten. Så ta en bit av själva plattan för SIM-kortet så kommer det här lösa sig mycket smidigt. Det var det hela. Tack och hej!